Det blev fällande domar i den så kallade Stureby-rättegången. Den åtalade pojken fälls för mord och flickan för anstiftan till mord. Enligt tingsrätten är bevisningen övertygande. Båda ska dessutom genomgå rättspsykiatrisk undersökning och därefter bestäms påföljden. Tingsrätten har nu överlagt enskilt här och vi har kommit fram till följande beslut. Underkastas ansvar för dråp och vid den överläggning som tingsrätten nu har haft så har vi kommit fram till att det har förbringats övertygande bevisning om att gärningen ska bedömas som mord. Tingsrätten anser också att det förbringats övertygande bevisning för att gjort sig skyldig till anstiftan av mord. Tingsrätten har beslutat att inhämta rättspsykiatriska utlåtanden för båda de tilltalade. Redan gärningarnas karaktär är sådana att det är motiverat, tycker tingsrätten, med en fullständig rättspsykiatrisk undersökning.